Hej, Peter Ring från Renova här. Jag tänkte prata om plastavfall i verksamheter och företag. På jobbet alltså. Vad är poängen med att sortera det och vad händer sen? Men vi ska börja från slutet. Eller i alla fall det slut vi helst inte vill ha. Här på Sävenäs avfallskraft värmeverk förbränner vi restavfall från hela regionen och tar vara på energin. Och det är ju bra. Men en orimligt stor del av avfallet är plast som ingen sorterat ut. Och varje kilo vi förbränner ger upp till 3 kilo växthusgaser. Något som inte går att förhindra med dagens teknik. Plast är bra på rätt plats, men det här är inte en av dem. Så, om ert plastavfall har hamnat här är det kört. För sent. Värdefulla resurser som bara eldas upp. Men hur ser ett lyckligare slut ut då? Jo, så här till exempel. En ny produkt i återvunnen plast. Men hur kommer vi hit då? Det börjar förstås hos dig. Det finns antagligen utrustning och rutiner för källsortering där du jobbar. Och vi kan bara bli bättre på att ta vara på plasten om ni hjälper till. Nästa steg är anläggningar som den här. Välkommen till våran sorteringsanläggning i Högsbo. Här grovsorteras plastavfallet. Som byggplast i form av rör och slangar. Tunnor, dunkar, plastbackar och annat. Vi försöker också plocka ut stora plastföremål ur blandat avfall. Men källsortering är alltid bättre. Renare fraktioner sparar resurser. Härifrån går materialet vidare till våra externa partners. Lyssna här. Prasslar. Prasslar inte. Det här är alltså två olika typer av plast. Polypropen och polyetin. Och om olika plaster är blandade så går materialet inte att återvinna. Därför är nästa steg att skilja plastsorterna åt. Med hjälp av ljus eller genom att låta materialet passera genom vätskor för att se vad som sjunker eller flyter. Det finsorterade materialet mals till plastflingor som sedan tvättas. Därefter granuleras plasten till slutresultatet, råvara till ny plast. Vilket sparar användning av ny olja och minskar koldioxidutsläppen ur skorstenen på Sävenäs med hela 3 kilo för varje kilo plast vi återvinner. Idag materialåtervinns bara 10% av all plast i Sverige. Visst, vi kan öka den andelen med hjälp av nya tekniker, men vi behöver er hjälp. Så, vad kan ni göra? Om ni kan, välj ljus eller genomskinlig plast. Den är enklast att materialåtervinna. Försök sortera isär olika sorters plast. Färdigsorterade plastfraktioner är värdefulla. Och har ni mycket kan ni få kickback när vi säljer. Ta vara på eventuellt spill från er produktion. Se över de stora flödena, men missa inte det enkla och lilla. Så det var det hela i stora drag. Vill du veta mer? Gå till renova.se. Där hittar du både mer information och sätt att kontakta oss. Ha det bra!